Vårbruket har kommit till byn Salsäter norr om Köping i Västmanland och Håkan Vindahl har bråda tider. Han brukar runt 50 hektar och det gör han med setor och ursus. Att det finns så många setor på gården förklarar Håkan med att hans far köpte en setor 8011 1977. Den finns kvar och gått helt fantastiskt. Mätaren står på 5500 timmar och den sköter all sprutning på gården. Harvtraktor är fyrhjulsdrivna setor Crystal 12045. Och under huven ligger en sexcylindrig setordiesel på 120 hästkrafter. Traktorn byggdes mellan 1974 och 1987 och var på sin tid en modern stordragare. Öststatstraktorernas rykte vad gäller hållbarhet var på sin tid inte det bästa. Och Håkan förklarar, kör du en setor eller ursus får du vara beredd på att det händer saker. Nu är det dags för såtraktorn Setor 10145 att ta över. Det är 1985 som har gått 2400 timmar. Kolla det 3 meter breda såekipaget. Det har Håkan själv byggt ihop. Fram till i frontlyften sitter väderstarts front tiller. Bak till i trepunkten sitter en 45-pinnars harv som Håkan gjort helt själv. Den har sladdplanka fram till och stor rulle bak till och sköter djuphållningen. Men det riktigt speciella är det höga draget till Nordstens kombimaskinen. Det gör att Håkan kan svänga riktigt skarpt på vänthegen. Kolla!